Ett av Rotolines fartyg har anlänt till Wallhamn på Tjörn från Gent i Belgien. Lasten består av trailers, containers och bilar. Wallhamn ligger på västkusten 50 km norr om Göteborg i nära anslutning till Europaväg 6 och har en naturlig inseglingsränna från de stora djupfarlederna till Atlanten och Nordsjön. Wallhamn aktiebolag startades 1962 med den primära målsättningen att utveckla en roll-on roll-off-hamn för export och import av bilar. Målsättningen har förverkligats och Wallhamn är nu en betydande roll-on roll-off-hamn där bland andra företag Volvo, Toyota och British Leyland är kunder. Antalet bilar och trailers som passerar Wallhamn ökar år från år. Och etappvisa utbyggnader av hamnens service och kapacitet har genomförts. Förutom det naturliga roll-on roll-off-godset transporteras också ett stort antal containers till och från Wallhamn. Rationell godshantering reducerar fartygens hamntid och ökar rederiernas produktivitet. När roll-on roll-off-tekniken introducerades inom handelssjöfarten anpassades den till industriländernas förutsättningar att ta emot och distribuera rullande gods. Den tekniska och ekonomiska utvecklingen har lett till att roro-tekniken fått allt vidare användningsområden. Alla slag av styckegods som kan stuvas på flak, på trailers eller annat rullande underlag transporteras med roro-fartyg även till länder som ännu saknar väl utbyggda hamnar och vägsystem. Förutsättningarna är att de enheter som lastas i fartygen kan hanteras med den teknik som finns tillgänglig eller som kan etableras i lastnings- och lossningshamnarna. Planeringen av transporterna måste därför göras med stor omsorg. Samarbetet mellan befraktare, speditörer, rederi och hamn måste fördjupas och administrationen av transporten centraliseras. Här lastas i Wallhamn styckegods som ska lossas i Mellersta Östern. Tidigare skeppades den här typen av gods i konventionella styckegodsfartyg och de olika enheterna hanterades med kranar eller av fartygens bommar. Det innebar långa lastnings- och lossningsperioder som reducerade fartygens produktivitet. Roll-on, roll-off-tekniken förfinas och varieras. Fartyg och hamnar blir länkar i transportsystem som specialiseras för särskilda förhållanden och olika traders krav. Ett 50 000 tons bilfartyg är på väg in till Wallhamn. Farledsdjupet är 11 meter och hamnen är alltså öppen för mycket stort rorotonnage och övrigt modernt massgodstonnage som trafikerar Nordsjön och Atlanten med destination Sveriges västkust. I förgrunden syns väderdäcket på MS Wallhamn, ett av Rotolines roll-on roll-off-fartyg. Det är på 7000 tons deadweight och går i linjetrafik på Nordsjön med Wallhamn som huvudhamn. Rotoline är ett dotterbolag till Wallhamn aktiebolag och är en betydelsefull länk i den totala service som Wallhamn erbjuder sina kunder. Hamn och rederi har gemensam ledning och administration. Och det skapar förutsättningar till snabba beslut och stor flexibilitet. Effektiv lossning och lastning av bilar är en fråga om möjligheter att snabbt sätta in tillräckligt många kompetenta hamnarbetare och att organisera flödet från fartyget till uppställningsplatserna på rätt sätt. På Tjörn finns den arbetsmarknadsmässiga förutsättningen som gör det möjligt att alltid kunna rekrytera erfarna och ansvarsmedvetna medarbetare för att klara lossning av stora kvantiteter bilar. Kapaciteten är 2-3 bilar i minuten. 1200 bilar lossas på 8 timmar. Från fartyg och uppställningsplatser går importbilarna för utrustning enligt svenska lagar och för rostskyddsbehandling. Eventuella smärre reparationer och finisharbeten utförs också innan bilarna går vidare till återförsäljare i Sverige.
Bilhallen har en kapacitet som motsvarar utrustning, rostskyddsbehandling och kontroll av upp till 40 000 bilar per år. Ett av de viktigaste kraven på en effektiv hamn är ett snabbt godsflöde. Wallhamn aktiebolag har därför byggt upp ett system i vilket alla väsentliga delar av hela transportkedjan ingår. Rotoline med dotterbolag i England och agenter på kontinenten och i Norge är en viktig del i detta system. I det ögonblick godset lastas i trailers, containers eller på annat sätt och transporten börjar tar Wallhamn aktiebolag över ansvaret för hela transporten, inklusive all administration till dess att godset nått mottagaren i England, på den europeiska kontinenten eller i Norge. Rotolines roll-on roll-off-fartyg går i reguljär linjetrafik från Wallhamn till Felixstowe i England, Gent i Belgien och Oslo i Norge. Rotolines linjetrafik är skräddarsydd till de krav Wallhamn aktiebolags kunder ställer och rederiet hyr också ut trailers till speditörer och transportföretag som periodvis önskar förstärka sin kapacitet. Rotoline är en av de etablerade trailertransportlinjerna på Nordsjön. Här lossas trailers i Felixstowe där Rotoline Limited har sitt kontor, varifrån samordning av transporterna till lands och sjöss sker och som också planerar och övervakar godshanteringen. I Felixstowe lossas också svenska bilar och produkter från British Leyland lastas för transport till Wallhamn, där de senare passerar bilhallen innan de levereras till svenska agenter och återförsäljare. Ett annat av Rotolines fartyg anländer till Gent, som är Rotolines kontinenthamn. Här lossas containers och bildelar till Volvos fabriker och återförsäljare på den europeiska kontinenten. Trailers och kontinenttillverkade bilar lastas för transport till Wallhamn och Oslo. Wallhamn aktiebolag och Rotoline är två företag inom Johansson-gruppen som har utvecklats från Tjörnföretaget, aktiebolaget Skärhamns oljetransport. För människorna på öarna Tjörn och Orust innebar 1960-talet en betydande förändring. Broarna till fastlandet var byggda och nya förutsättningar för människor och kommuner skapades. Och det behövdes. Jordbruket, fisket och kustsjöfarten överlevde andra världskriget, men en bit in på 1950-talet var småjordbrukens tid slut. Fisket omstrukturerades och kustsjöfarten med familjeägda träskutor kunde inte hävda sig i konkurrensen med de större stålfartygen som började dominera i trafiken på de kontinentala Östersjöhamnarna och som också utvecklade nya trader på Nordsjön och som krävde stora kapitalinsatser. Dikarna på Tjörn, som förr var ankarplatser för många skutor, ändrade karaktär när fartygen såldes eller högs upp och brändes. Några få finns kvar som minnen från en svunnen sjöfartsepok. Fiskebåtarna har också försvunnit, men den traditionella långa beredningen fortsätter och hålls igång genom import av fisk från Norge. Broarna till öarna öppnade också detta skärgårdsområde för det bilburna sommarfolket. Där tidigare hård, strävsam kamp med och på havet var vägen att överleva, idag fritidsmänniskorna dominerande under sommarmånaderna. Deras krav och värderingar är nya faktorer i öbornas verklighet. Skärhamn var hemmahamn för de flesta skutorna. Det sjöfartskunnande som generationer tjörnbor samlat är också grunden för den moderna sjöfart som utdrivs av partrederier med säte i Skärhamn. OT-rederierna är det största av dem och har sitt ursprung i aktiebolaget Skärhamns oljetransport som startades 1952. Och som då förvärvade tankfartyget Engö på 300 ton.
Ängö är alltjämt i Otrederiernas ägo och arbetar som bunkerfartyg för aktiebolaget Oljeenergi, ett annat företag inom Johansson-gruppen. Otrederiernas flotta består av avancerade kusttankers i tonnageklasserna 3500 dödviktston upp till drygt 31 000 ton samt roll-on roll-off-fartyg i tonnageklasserna 7000 till 13 000 tons dödvikt. Totalt täcker Otrederiernas tankfartyg ett brett marknadsområde som omfattar alla typer av oljor och oljeprodukter från flytande asfalt till högoktanig bensin, vegetabiliska oljor och syror. Aktiebolaget Skärams oljetransport är numera den administrativa enheten inom Johansson-gruppen i vilken aktiebolaget Oljeenergi är det företag som importerar, lagrar och säljer olja. Oljeenergi har ett marknadsområde som omfattar regionen söder om Karlstad och Stockholm ned till Skåne. Företaget har från början varit inriktat på försäljning av brännoljor, men sortimentet har breddats och bensin är nu en stor produkt som marknadsförs under beteckningen tank av aktiebolaget Oljeenergis egna bensinstationer. Bensin säljs också till andra fristående återförsäljare. Oljeenergi har cisternanläggningar i Helsingborg, Oskarshamn, Västervik, Skärhamn och Göteborg där den stora lagringskapaciteten finns. Otrederierna har byggts upp på praktisk kunskap om kust- och kortdistanssjöfart inom Europa. Flottan har byggts ut och förnyats i direkt kontakt med marknaden och befraktaren. Medelåldern på fartygen är låg, cirka 4 år. Och den dagliga kontakten mellan rederiledning, mäklerier och fartyg är en röd tråd i otrederiernas vardag. Här är det befälhavaren på 9000-tonnaren Marianne som talar med mäkleriet. Marianne som kallar Göteborg, jag skulle göra ett samtal till Malmö, 101310. Vilken signal har du? Marianne, Sierra, India, Romeo, November. Okej, jag tar klart. Tack, hallå. Ja, det var befälhavaren Marianne. Ett land. Jag skulle meddela att vi beräknas vara på Malmö 1 klockan 21. Kajen är inte ledig på tidigare, klockan 8 i morgon bitten. Tidigast till kajen klockan 8 i morgon bitten. Och sedan undrar jag om det går att få en sjöman till en tandläkare. I den organisation som administrerar och dirigerar OT-fartygen har skeppsmäklerierna Western Tankers i Göteborg, Baltic Tankers i Stockholm och Dan West Shipping i Köpenhamn centrala funktioner. Härifrån planeras resorna och övervakas marknaderna. Mäklerierna, liksom otrederierna, är självständiga företag inom Johansson-gruppen. ...1959 förvärvade ägarna av aktiebolaget Skärams oljetransport Lödöse varv vid Göta älv, 4 mil norr om Göteborg. Tillgången på en stapelbädd och möjligheten att snabbt och planenligt kunna reparera fartygen skulle öka otrederiernas serviceförmåga och flexibilitet.
Det tonnage man var mest intresserad av i början av 1960-talet var specialtankers i storlekarna 3000 till 4000 ton. Lödöse varv rustades upp och nya OT-fartyg byggdes, liksom även specialfartyg till andra redare. Flera faktorer begränsade från början varvets nybyggnadsmöjligheter. Den viktigaste var Göta älvs bredd som omöjliggjorde sjösättning av längre skrov än på drygt 4000 ton. OT-rederiernas behov av större kusttonnage tvingade fram nya lösningar och nu byggs fartygen i två delar som sjösätts var och en för sig och därefter svetsas samman medan de två halvorna är förtöjda vid varvets utrustningskaj. Tankers på drygt 9000 ton stödvikt för flytande svavel är en specialitet som gjort varvet internationellt uppmärksammat och en serie sådana fartyg har levererats till Polen och Frankrike. De byggs med glidande, expanderande tankar som är kraftigt isolerade för att hålla rätt temperatur, cirka 150 grader Celsius, under transporterna. Här sjösätts förskeppet till en produkttanker på 12 800 ton stödvikt för OT-rederiernas räkning vid Lödöse varv. Varvets nybyggnadskapacitet är två fartyg per år i storleksklasserna 8 000 till 13 000 dödviktston. Och förutom avancerade tankers bygger varvet också roll-on, roll-off-fartyg och annat tonnage för specialiserade transporter. OT-rederiernas flotta har utvecklats efter principen att specialisera utan att begränsa. Det har inneburit att serier av fartyg har byggts inom samma tonnageområde, men där enheterna sinsemellan utrustats för olika transport- och marknadsbehov. Samtidigt har man varit angelägen att varje fartyg, trots sin specialisering, ska täcka ett stort register. Härigenom har OT-flottan fått en stor inbyggd flexibilitet. I början av 1970-talet stod det klart för OT-rederierna att de fartyg man då hade måste kompletteras och ersättas med större tonnage. Lödöse varvs kapacitet var begränsad och Johanssongruppens ledning inköpte det nedlagda Oskarshamns varv och startade en ny varvsepok i den gamla sjöfartsorten vid norra inloppet till Kalmarsund. OT-rederierna placerade en order på produkttankers i storlekarna 7000 till 30000 dödviktston. Och medan de mindre enheterna byggdes investerades samtidigt i en utbyggnad av en större stapelbädd med målsättningen att kunna bygga fartyg på upp till 60000 dödviktston. Varvet genomgick en genomgripande modernisering och 1973 levererades den första produkttanken på 31 200 ton stödvikt. OT-rederierna hade tagit steget in på nya marknader och Oskarshamns varv hade blivit en faktor att räkna med inom internationellt skeppsbyggeri. Den största typen av produkttankers i OT-flottan har planerats efter samma linjer som övrigt tonnage. Det innebär att fartygen har stora möjligheter när det gäller att variera lastsammansättningen. 30 000-tonnarna har 7x3 tankar och 4 separata rör- och pumpsystem med hög kapacitet.
Maximalt kan alltså fartygen lasta 21 olika typer av produkter. OT-flottans storlek varierar allt eftersom äldre tonnage utgår och nytt beställs och levereras. Och denna procedur pågår kontinuerligt. I medeltal är antalet fartyg samtidigt under OT-flagg ett 20-tal. Men relationerna mellan typerna varierar. Tankfartygen liksom ro-ro-fartygen arbetar under olika typer av fraktavtal inom Worldwide Shipping. Rederiets inspektionsavdelning har kontinuerlig kontroll av fartygens tekniska och personella situation. Och den administrativa ledningen har möjligheter till mycket snabba och direkta beslut som kan verkställas med kort varsel. Systemet har lett till att OT-fartygen har hög produktivitet. Produkttankers i 30 000 tonsklassen blev också en internationell framgång för Oskarshamns varv. Det statsägda Polish Steamship Company beställde en serie och samma fartygstyp har också levererats till grekisk redare. På Oskarshamns varv finns också en välutvecklad reparationsavdelning som har tillgång till en torrdocka och en flytdocka med möjligheter att torrsätta fartyg på upp till cirka 25 000 tons dödvikt. Detta är en betydelsefull service för den sjöfart som trafikerar Östersjö- och Bottenhavshamnarna. Farleden in till varvet är också öppen året runt och reparationsavdelningen kan därför utnyttjas även under isvintrar. Oskarshamns varv har också mottagningsstation för oljeblandat ballastvatten och oljeavfall. Varven i Oskarshamn och Lödöse har genom samarbetet med OT-rederierna alltid haft den direkta kontakten med de praktiska erfarenheterna från fartygen. Det har lett till nya konstruktioner och detaljlösningar som innebär att fartygen mer och mer anpassas till de speciella krav som trader, lasttyper och hamnar ställer. Detta gäller såväl tankers som ro-ro-fartyg och annat tonnage. Närheten till människorna ombord och deras praktiska kunskap och erfarenhet av fartygen är betydelsefull för varvens tekniker. Det är också den koncernmässiga kontakten med ledningarna inom rederi och mäkleri. En annan betydelsefull del av planeringen vid varven är utbildningen av nya skeppsbyggare. I såväl Lödöse som Oskarshamn har flickor antagits för utbildning till svetsare. Erfarenheterna är goda och den gamla helt mansdominerade varvsbilden ändrar sakta karaktär. Svenskt skeppsbyggeri har alltid varit av högsta klass. Och så måste det fortsätta att vara om svensk varvsindustri överhuvudtaget ska vara med i den internationella konkurrensen med hårt subventionerade utländska storvarv. Specialisering, realistisk ekonomisk planering och marknadsanalys och ett allmänt medvetande om nödvändigheten av mycket hög produktivitet är de krav som måste uppfyllas. På varven i Lödöse och Oskarshamn byggs specialfartyg, tankers och stora roll-on-roll-off-fartyg. Den gemensamma kapaciteten är cirka 4 fartyg per år och antalet anställda är drygt 1 000. Och så är vi tillbaka vid Tjörnbroarna. En av Rotolines trailers är på väg från Vallhamn med gods från England från leverantörens dörr till mottagarens lastbrygga någonstans i Sverige. Även här är det den samlade erfarenheten av sjöfart, varvsindustri och internationell affärsverksamhet som skapar utvecklingen av Vallhamn och Rotolines. Varven sysselsätter människor som bygger nya fartyg som ska trafikera Vallhamn som kunde etableras tack vare att broarna kom till. Den näringspolitiska tanken bakom investeringen i denna trafikled har förverkligats.
Nya arbetstillfällen på bas av traditionell men anpassad kunskap om sjöfart skapades på Tjörn när Wallhamn etablerades och ger idag också arbete på varven i Oskarshamn och Lödöse. Wallhamn aktiebolag har en markyta på drygt 1 miljon kvadratmeter. Och utbyggnaden av hamnen och linjetrafiken sker kontinuerligt i en lugn takt som anpassas till marknadsförhållanden och som är flexibel inom ramen för de möjligheter som farledsdjup och hamnens skyddade läge ger. Utvecklingsområden är alltid under planering och finns förberedda. Trafiken på Wallhamn ökar. Fartygen blir större och erfarenheterna inom sjöfartsområdet tillför ständigt nya bitar som kommer Johanssongruppens alla företag till godo. Roll-on, roll-off-hamnen på Tjörn tar emot alla typer av torrlast och massgodsfartyg. Flexibilitet är mål och medel i Wallhamn och i andra företag inom Johanssongruppen. I bakgrunden finns generationers erfarenhet av sjöfart och en stark vilja hos människorna på Tjörn att leva med på och av havet.